Mitt namn är Ebba Arnovik och jag är 21 år gammal. Jag kommer från Båstad där jag bor på en hästgård tillsammans med min familj. Parallellt med min satsning så läser jag till civilingenjör i Lund inom industriell ekonomi. Det bästa med ridsporten tycker jag är närheten till hästen. Framförallt så tycker jag om att vara med hästen och träna den och tävla också förstås. Med den här satsningen så hoppas jag på att lyfta mig själv och mina hästar till nästa nivå. Och jag tror med det här mentorskapet och teamet runt omkring med ATG så tror det kommer absolut möjligt. Jag skulle gärna vilja slå mig upp i världseliten och prestera där. Det är min absoluta dröm.